Hej, vad roligt att du har hittat till min bilkanal på nätet. Jag får frågor och kommentarer varje dag och jag tycker det här är jättekul. Nu ska jag ta och svara på några utav de här. Den första kommer ifrån Ola Persson. Det handlar om inslaget som hade rubriken Fel bärgare och elbilens garanti upphör. Och jag ska ta Olas fråga alldeles strax, men först några sekunder ur inslaget. Ja, nu har vi kört 2000 mil med vår långtestbil Toyota Prius. Det här är ju världens första serietillverkade hybridbil och den är fullständigt fullsmockad av avancerad teknik. Så vi var ju nyfikna och kanske lite skeptiska till hur det här skulle fungera i det långa loppet. Men de här 2000 milen vi har kört, de har avlöpt totalt problemfritt. Vi har inte bytt så mycket som en glödlampa eller en säkring ens en gång. Det vi däremot har varit negativa till, det är det klena ljuset och framförallt att det inte finns någon strålkastartvätt. Men efter Trafikmagasinets kritik så har Toyota eftermonterat den här säkerhetshöjande detaljen. Det är snyggt jobbat. Nu väntar vi bara på att resten av Toyota-modellerna också får det här som standard och att även andra biltillverkare hakar på den här mycket ljusa idén. Ja, så var det Olas fråga då. Så här skriver Ola. Toppen av snitt, men vad hette Prius-testföraren? Jo, testföraren här som i många andra tester under den här perioden, det var Staffan Borglund som kom efter Christer Glenning. Staffan förresten, han var motorjournalist under många år men har hoppat av det och är nu bilförsäljare. Han har en bilfirma norr om Stockholm. Och det gör han inte på heltid. Han tycker om att skriva och är en framgångsrik författare som har skrivit sin första kriminalroman. Så det har hänt mycket på de här åren. Men Staffan Borglund var det alltså som testade den här bilen i Trafikmagasinet. Tobias är en ny tittare. Han skriver så här. Den här kanalen har jag missat. Fantastiskt roligt att se dig i rutan igen. Tack säger jag till Tobias Andersson. Och så har vi Pelle PP som säger att ett trevligt projekt i din kanal skulle kunna vara att leta upp bilar som ni testade i Trafikmagasinet och se om de fortfarande rullar på vägarna. Det är ett bra förslag och det har vi faktiskt gjort. Inte alla testbilar, men de allra första som var med i Trafikmagasinet har vi letat reda på och de såg ut så här. Den 15 mars 78 sändes det allra första Trafikmagasinet och sedan dess har vi testat de flesta nya bilmodeller. Nu så här 22 år senare så kan man förstås undra vad har hänt med testbilarna från premiäråret? Ja, och här är jag nu alltså. En undersökande reporter i ett kallt och regnigt Göteborg. För ett intensivt detektivarbete och flera tips har fört oss hit till västkusten, men det är bråttom. Vi har inte mycket tid på oss för att hitta våra förr så glänsande och nya testbilar. För nästan alla av våra 40 bilar är skrotare. Det finns en 4-5 kvar. Bland annat den här 240. Den första Volvon med stötfångare som skulle klara en smäll i cirka 6 km i timmen. Det här var det enda exemplaret i Sverige. Men trots det fick vi genomföra detta inte helt vetenskapliga försök. Idag är Staffan Borglunds testmetoder något mer sofistikerade. Efter ett tips från bilregistret drar vi till Marstrand och här finner vi den. 22 år och 46 000 mil senare. Avregistrerad och farligt nära skroten. Volvon som Christer Glenning 78 berömmer för hög inre säkerhet. Och här finns den elfte och antagligen sista ägaren som fick lägga ner lite jobb på bilen när han köpte den 1988. Ja, den har varit med en hel del. Det första när jag köpte den så var det ju, fick jag ju lacka om den, för den var så rostig. Då när jag lackade om den så såg jag att de hade bytt tak, så trodde jag har väl voltat det något med den. Ja, det här var den första av våra återfunna testbilar. Nu är vi på jakt efter den Opel Ascona som Christer betygsatte som en körglad bil med risk för rost i framskärmarna. Och Asconan visade sig vara bra på att rosta. Många frättes bort i förtid. Men vi hittar vår testbil i Skövde. Körandes och är förvånansvärt gott skick. Jag letade bil efter en gammal rekord när jag hade haft den. Så att, då hittade jag den här på en annons och fastnade direkt. Så att jag prutade lite på den och sen köpte jag den. Och då var den i toppenskick. Och sen har det ju varit lite fel på, men den har varit ganska bra ändå. Den har nog varit en ganska billig bil.
om man räknar ut. Och visst är den i hyfsad form för sin ålder. Men som undersökande tv-team tar oss en närmare titt. Och här lär ingen motortvätt hjälpa. Är nästa hållplats skroten? Jag har inte bestämt mig om den åker på skrot eller säljas eller om den ska reparera den. Nej, jag vet inte. Ja, det var testbilarna från 78. Så har vi Jerker Dahlbom. Han konstaterar kort och gott, musiken stör pratet. Jag håller fullständigt med dig, Jerker. Ingenting stör mig så mycket som när musiken är för hårt mixad så man inte hör det som sägs. Jag håller fullständigt med dig. Det ska bli bättre. Karsten Rubner skriver så här. Som dansk så såg jag ofta på Trafikmagasinet och det var ett riktigt bra program som jag saknar. Och från Norge så skriver Helge. Intressant, ser en dansk kommentar. Du ska också veta att här i Norge så var det hundratusentals som tittade på Trafikmagasinet och tyckte att det var ett väldigt bra program. Kanske lite pedagogiskt i överkant ibland, men ett väldigt bra program, skriver Helge Heyerdahl. Heyerdahl, Norge, då kommer jag att tänka på Thor Heyerdahl. Det var väl han som tog sig över Atlanten i en papyrusflotte. En annan Heyerdahl, Kristoffer Heyerdahl, framstående skådis, Van Helsing, Hell på Wheels och andra filmer har jag sett honom i. Men det var inte det det ska handla om nu. Richard F. skriver så här. Kul teckningar av Folke i avsnittet om trafiksituationer utomlands. Folke, det är alltså Folke Nordlinder i Falun. Han var medarbetare i Trafikmagasinet under en massa år och vi uppskattade hans satiriska teckningar. De var jättebra. Och vi avrundar idag med det här som kommer från Magnus. Han skriver så här. Tvättlinan på 240 var det roligaste jag sett på länge och det är det här han tänker på då. Det är mycket som ska med till sommarstugan, fast tvättlinan är knappast nog för att förankra taklasten. Den här föraren är en klar fara för andra, något han förstår när han får se polisens video med bilderna på den överlastade bilen. Tack Alingemar för att du delar med dig av alla härliga gamla klipp. Nu ska jag ut och köra, skriver Magnus. Jag får väl se upp så inte polisen tar mig med ett sånt där nät. Och det här han tänker på, förstår jag. En av fördelarna är att nätet kan riggas upp på mindre än 2 minuter. Det är fäst i takbågarna och bilarnas dragkrokar. Hittills har alla prover gjorts i hastigheter runt 50-60, men vi har beslutat att gasa för fullt för att se vad nätet tål. När vi fångas upp är hastigheten närmare 80. Specialband som delar sig vid belastning bromsar upp bilen inom cirka 20 meter. Ska polisen få tillstånd att fånga flyende med nät på det här sättet? Ja, svaret på den frågan kommer troligen först om några år. Tills dess fortsätter biljakterna. Tack ska ni ha. Det var allt för idag. Men hör av er så kommer jag med flera svar på era frågor framöver. Hej då!